Välsignad är du bland kvinnor och välsignad är din livsfrukt. Men varför händer detta mig, att min Herres ord kommer till mig? När ljudet av din hälsning nådde mina öron, spratt barnet till i mig av glädje. Och salig är den som trodde, för det som Herren har sagt till dig kommer att gå i uppfyllelse. Så leder det heliga evangeliet.